Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om en fattig soldat som levde på 1700-talet men som har sysselsatt både författare och dramatiker. Vad är det egentligen med denna Wojciech? Nu är det Steve Sam Sandberg som sitter här och har skrivit en roman som handlar om den fattiga soldaten, men den heter W. Just det. Ja, vad är det? För det var så här, vi satt och pratade om det. 13 december 2013, en fredag, så var du och såg en pjäs. Ja, jag såg Robert Wilson och Tom Waits musikalversion av Wojciech i Wien, på Volksteater i Wien, där jag bodde då under många, många år. Mest som en sån här sak man gör en kväll när man har tråkigt. Mm. Av en slump så var det så att jag råkade vara också på premiären av den musikaluppsättningen på Betty Nansen-teatret i Köpenhamn i början på 2000-talet. Så det var liksom lite grann som en cirkel slöts med de här två uppsättningarna. Och när jag gick hem då genom den sena kvällen i Wien i december, kan man vara ganska ruggigt och grått, så började jag fundera på allvar, vad är det med den här Wojciech som gestalt? Den här enkla soldaten som gör så fel, som griper mig så, som fascinerar mig så. Det spelar liksom ingen roll i vilken skepnad eller på vilken scen han dyker upp, om det är på Dramaten eller om det är i en vanlig musikalsalong eller så, eller på film eller i något annat sammanhang. Det är någonting med själva gestalten som är... Mm. Som tilltalade mig och tilltalar mig fortfarande väldigt mycket. Det här är ju ingen deckare, utan det börjar ju med ett mord och man har helt klart för sig att det är så det börjar. Mm. För Wojciech är hopplöst förälskad i en kvinna som han så gärna vill ha och följer efter henne. Och han blir avvisad och han blir avvisad, men det hjälper inte, utan han vill ändå ha henne. Och till slutar med att han mördar henne. Ja. Alltså, i min version av det här, förlåt, det här dramat så är det ju en ungdomsförälskelse, en hopplös ungdomsförälskelse från hans sida. Hon är ju mycket äldre än han när de första gången träffas. Och han skymtar henne och det blir nästan som ett sexuellt uppvaknande för honom, så mycket ung. Och sen så kommer kriget emellan. Och han är då i nästan 20 års tid soldat i olika arméer som slåss på olika... platser i Europa. Och sen så kommer han tillbaka efter Napoleonkrigens slut, tillbaka till Leipzig igen. Och då har hennes make dött. Och hon är då så att säga fri, men samtidigt så är hon ju fattig och har inte så många sätt att försörja sig på. Men han älskar henne ju ändå, fastän hennes sociala status har förändrats och deras relation inte kan bli det han kanske drömmer om eller hade hoppats på. Och så har ju också kriget kommit emellan och förstört så mycket. Mm. Så att det är liksom en omöjlig kärlekshistoria på något sätt redan från yttersta början. Men det gör ju inte kärleken mindre, så att säga. Och ändå så är det henne han mördar. Det är också berättelser om vad han är med om kriget, för sen får man ju väldigt många tillbakablickar i hans liv. Just det. Och det är ju ett krig, nu ser vi ju i modern tid krigsbilder på tv. Mm. Här har du beskrivit med din fantasi och också sånt som man vet. Mm. Och det är ohyggliga saker som en Wojciech och andra soldater är med om. Ja, alltså vi pratade om det innan här. Alltså man nästan föreställa sig att Europa såg ut som Mellanöstern ser ut idag. Mm. Alltså krigshärdar överallt och närmast omöjliga krigssituationer att lösa. Och så där. Och det märkliga med just soldaten Wojciech är ju det att han... Och på den tiden var det ju så här det fungerade. Där var man fattigt folk så hade man liksom ingen... I det här sönderslagna Europa så hade man ju oftast inget val som man än att ta värmling och försöka söka sin utkomst genom att vara soldat. Och det gjorde han, så att han gjorde ju tjänst i många olika arméer. Mm. Han, till och med den svenska. Han var ju också i svensk tjänst. Mm. Kom som krigsfånge till Stockholm och var också med i det här kriget, Gustav IV Adolfs krig mot Ryssland, där Sverige förlorade Finland.
innan han sen var med i det här Napoleon stora fältslag mot Ryssland. Så att han hade ju en erfarenhet av krig som jag tror att få skulle önska sig faktiskt. Nej. Och som verkligen förstörde honom. Inifrån. Som förstörde honom. Mm. Och sen hamnar han i häkte först och sen också i en cell. Mm. Och de vill på något sätt, de som förhör honom och träffar honom och prästen och förhörsledaren, att han ska säga att han begick det här mordet i någon slags tillstånd som han inte själv kunde rå över. Ja. Det här är ju väldigt intressant, för att jag menar idag när vi läser den här boken eller följer det här ödet så står det ju helt klart för oss att han är sjuk. Mm. Alltså att han lider av upprepade psykoser till exempel, och att han befinner sig i ett tillstånd av, som vi idag skulle kalla för, posttraumatisk stress. Så att säga. Men för det tidiga 1800-talets läkare var det liksom inte möjligt att ställa den typen av diagnos överhuvudtaget. Alltså, kriget som erfarenhet räknades inte. Det tillhörde det normala och som alla fick utstå. Det var inte det som skulle ha kunnat få honom att göra det. Mm. Så istället så knackar man honom på huvudet och askulterar och frågar var sitter rösterna och går de att lokalisera till en speciell plats och så. Bara för att liksom på något sätt till slut komma till slutsatsen att detta brott har han begått i fullt medvetande om vad som skulle ske. Trots att det uppenbart inte är så. Mm. Och idag skulle han ju ha fått vård och det här brottet skulle kanske inte ens ha begåtts. Han är ju en sorglig skepnad får man säga. Han misslyckas i princip med allt. Mm. Och man kan ju då undra, han levde ju som sagt, och det finns ju, du har ju hittat sånt som tyder på lite grann vem han var och sådär. Mm. Men vad är det som gör att du har blivit så, inte bara du, men i alla fall att du, så engagerad i denna fattiga stackars soldat? Ja, det är verkligen en bra fråga. Och du har ägnat så mycket tid åt att försöka gå in i honom. Jo. Jag tror att han talar till mig på många, många olika sätt. Alltså det är ju så att han är förvisso en fattig soldat som inte klarar av att röra sig över sin ståndsnivå där han befinner sig. Men han är ju samtidigt en drömmande själ. Och han ser saker som andra människor inte ser. Det finns faktiskt någonting, det här låter ju hemskt att säga det här om en mördare, men det finns faktiskt någonting av en konstnärs natur i honom. Det finns, och detta uppfångades också, har också andra uppfångat. Det finns en scen i Georg Büchners version av Wojciech där han säger till en soldatkollega på hösten: titta på svamparna på jorden som de växer. Titta på det mönster de bildar. Tänk om man kunde läsa det. Tänk den som kunde läsa det. Och han liksom ser liksom de bilder som björknävret på björkarna visar, det mönster som uppstår. Och han har väldigt, väldigt sinne för små detaljer, för skönheten i små detaljer och sånt. Men det känns som du känner ömhet för den här mördaren. Jag tar avstånd från honom rent moraliskt på alla sätt. Mm. Liksom, så här får man inte bete sig mot någon. Jag kan förstå den vanmakt han känner av att aldrig komma ut ur sig själv, aldrig få en röst, aldrig bli hörd. Men jag känner också en väldigt, väldigt ömhet för honom, väldigt kärlek för honom. Mm. Och på något märkligt sätt också en viss identifikation med honom. Mm. Vad är det du känner igen dig? Jag kanske har känslan av att vara maktlös i sig själv, att aldrig riktigt nå ut med sitt egentliga språk som man känner att man har. Och att aldrig kanske få utlopp för de känslor som är de som ytterst definierar vem man är. Samhället var kallt då och samhället är kallt idag på något sätt. Mm. Och hur blir vi till inför varandra? Hur blir vi synliga inför varandra? Hur kan vi kommunicera kärlek eller föra över kärlek till varandra? Utan att på något sätt fastna i språk, ritualer och sånt som skiljer och sånt. Och missförstånd. Och missförstånd och sånt. Det är ju intressant, för då har du tagit ett jobb som författare där du kan gå in och skapa.
en värld och kretsa kring de här frågorna. Ja. För det är det du gör. Du försöker lära känna dig själv, så tror jag du har sagt någon gång. Ja, det bizarra, eller det kanske lite märkliga i mitt fall i jämförelse med många av mina samtida kollegor, är att jag går så väldigt långt bort för att försöka hitta mig själv. Mm. Kanske på många sätt. Och till en enkel, så långt som till en enkel fotsoldat i 1820-talets Europa har jag, eller 1810 och 1820-talets Europa har jag kanske aldrig varit någonsin och härjat. Men jag tycker att det är mycket är sig likt, mycket är helt annorlunda. Och kanske är det just det här främmande ljuset över bekanta saker som man ibland kan behöva för att förstå sånt som finns i en själv också. Vad har du förstått då? Jag har förstått att ingenting någonsin är särskilt enkelt. Mm. Och att om man ska förstå, till exempel om man tar det här konkreta, det här mordet, så är det ju en desperat handling av en desperat människa, naturligtvis. Men det finns ju också det som har drivit honom till den punkten där det här mordet är möjligt. Är inte hans egna känslor bara. Eller hans känslor av att liksom försöka nå sin älskade. Famna om sin älskade. Vara tillsammans med henne. Utan också ett samhälle som på något sätt är uppbyggt kring det omöjliga att han någonsin skulle kunna göra någonting sådant. Mm. Så att det finns ju, som i alla historier, det finns ju lager på lager av förståelse. Mm. Man kan förstå den här boken som en kärleksroman om man vill. Och läsa den på det sättet, men man kan också förstå det som ett sätt att se hur nästan samhället alltid på något sätt formar oss till de personer vi är i mycket, mycket större utsträckning än vi själva tror. Ja, men vi förstår själva. Men vi själva någonsin förstår. Ja, spännande, och det har varit en spännande läsning, W. Men det är Wojciech, den evige soldaten, som igen porträtteras av dig här. Du, jag tänker att vi ändå ska ägna lite tid åt årets Nobelpris i litteratur. Det var ju två Nobelpristagare, men den jag tänker på är Peter Handkes, som det har varit väldigt diskussion om. En del anser att det var helt felaktigt att ge honom priset, därför att han har, som många säger, försvarat och inte erkänt ett folkmord i det forna Jugoslavien. Mm. Men du är en av dem som har sagt något annat. Du har tagit den andra sidan, kan man säga. Om nu rätt ska vara rätt, så alltså, jag har ju läst många av de här böckerna på tyska då, där han pratar om det som hände på Balkan, och försvarat folkmord har han aldrig någonsin gjort. Han har ställt frågor och undrat och så, men han har aldrig... Är det ett folkmord? Är det ett folkmord? Hur ska ett folkmord tolkas? Och de frågorna i sig kan ju tolkas som väldigt, väldigt provokativa när ett folkmord har skett. Men de är inte i sig ett ifrågasättande. Eller så. Alltså, jag har haft en väldigt, väldigt enkel inställning till detta hela tiden. Jag tycker att många av de saker han har skrivit är åt helvete fel. Och har också sagt det i olika artiklar, i olika sammanhang. Men för mig så är det hela tiden viktigt att hålla fram och försvara litteraturens värde. Alldeles oavsett under vilka omständigheter litteraturen har tillkommit, eller vem eller vilka det är som har skrivit den. Litteraturen i sig, menar litteratur, du, ska bedömas det måste den göra, för att börjar man liksom förstår den uteslutande utifrån yttre politiska omständigheter, vilka de än är, så kommer litteraturen alltid i andra hand. Litteraturen blir ett exempel på någonting. Det blir ett exempel på någonting som skrivs av en författare som inte har förstått folkmord, och kanske å ena sidan vad det egentligen är, eller den politiska situationen på Balkan under 90-talet. Och jag tänker, då blir helt plötsligt många möjliga tolkningar beroende på vilken politisk åsikt man har själv möjliga att göra på det han har skrivit. Men jag tycker att tolkningen av en text måste börja i själva texten. Vad är det som faktiskt står där? I ett redan försvagat Svenska Akademin var det fel tillfälle. Jag tycker inte heller att man ska bedöma
eller jag i alla fall, vill bedöma om Svenska Akademien har fattat rätt beslut eller inte. De har valt att lyfta fram ett författarskap som har funnits med ett stort och rikt författarskap som har funnits i 40-50 år. Det är upp till var och en av oss som vi vill läsa och ta till oss detta. Det får bli sista ordet. Ja, tack för att du kom hit. Tack.